Ska inte zooma. Den är zoomad. Det ser ut som en liten fågel. Du har till och med sådär snabel som sticker in i blommor. Ja. Jag har hört att det är någon sån här typ ny art. Ja, det kan jag tro. Just nu. Mamma bett om det, att hon hade läst den. Kolla vad coolt det ser ut när jag drar på sin snabel. Sådär vong vong. Jag har sett den. Ja. Den här som man bara ser på något annat. Det är så två coola insekter på nästan ingen tid alls. En av dem vet inte vilken det är. Där. Där. Jag ser,